Axel Kjeller började ihop sig i division 1 norra. Senaste matchen vann BK Får med hela 7-0 mot Jönköping. Berätta. En match då vi fick ett mål efter 20 minuter i samband med målet, så drar de på sig en friläggsutvisning. Och sen egentligen från där, även om det inte kändes så då ute på planen, så där avgjordes matchen när man tittade tillbaka på den. Vi gjorde en bra insats, vi spelade bra fotboll i 90 minuter. Inte alltid lätt att spela med en man mer, men vi gjorde det lätt för oss, och en offensivt och även defensivt jättebra insats av grabbarna. Det är väldigt lätt att hylla forwards en sån match, eller dina offensiva spelare, Kristoffer Näver, Stellan Karlsson, Robert Walker och Robin Ingvarsson, som var inblandade i samtliga mål. Är det lätt att glömma försvarsspelare? Ja, så är det väl. Alltså, det är lite samma sak som när vi har haft några matcher här på hemmaplan där vi har vunnit med 1-0 och vi har lyckats hålla nollan, eller det har varit tajta matcher. Då har målvakt och backlinje fått mycket cred, trots att forward gör ett riktigt hårt jobb i försvarsspelet där. Så de var väl värda att få lite extra bonus såklart, och var bra för dem att få göra mål, men det är självklart en laginsats när man vinner med 7-0. 7-0, och som vi sa tidigare så är det offensiva spelare som gör samtliga mål. Båda har gått inför de kommande matcherna. Ja, det hoppas jag. För mig så får gärna vem som helst göra mål, bara vi gör mycket mål. Och vi har haft lite problem under hösten med just utdelning i mål. Så det var skönt att det verkligen blev lite ketchup-effekt. Och jag hoppas att vi har sparat några mål tills imorgon också. Syrianska Kerbran gästar Trängen imorgon, som du säger, 15.00 här på Trängen. Vad vet du om dem? Ett lag som vann sist mot Akropolis. Ett lag som har tagit en del tunga skalper i höst. Bland annat seger Vasalund borta. Tagit pengar av Östersund. Ett lag med många individuella duktiga spelare. Så det kommer bli en riktig utmaning för oss. Men vi går för 3 poäng såklart. Hur ska BK Ford lyckas ta dessa 3 poäng? Jag tror att det handlar mycket om att vi har tålamod i vårt spel. Att vi är noga med försvarsspel. Som sagt, vad de har duktiga individuella spelare. Framförallt offensivt. Och sen så effektivitet såklart är ju alltid viktigt. Är truppen intakt? Som det ser ut just nu så har vi 22 av 22 tillgängliga. Vi får se, vi ska träna här om några minuter. Men just nu så ser det nästan oförskämt bra ut. Du har under hela det här året inte kollat tabellen. Det är 4 matcher kvar, har du börjat snegla lite? Inte speciellt. Vi vet att jag har så mycket koll så jag vet att vi måste vinna många av de fotbollsmatcherna som är kvar för att nå vårt mål. Och det är att kunna kvalificera oss för Superettan på något sätt. Där man kan säga att vi kommer gå för seger i de matcherna som är kvar. Så får vi se hur långt det räcker. Tack.